Hej! Idag så fick jag en impuls för ett tag sedan att jag skulle sminka mig. Men jag vill inte sminka mig riktigt ordentligt. Så slutresultatet blev att jag satte mig och kollade på Clara Henry när hon och en tjej som heter Linda, jag kommer inte ihåg vad hon heter efternamn dock, höll på att sminka Clara till en man. Och då blev jag inspirerad och ska nu göra det. Det är första gången, eller andra gången jag gör det nu. Första gången blev ganska bra. Men jag vet inte hur det kommer bli nu på andra. Men vi får se. Så fortsätt titta om ni vill se. Liksom. Så jag kommer börja med att ta concealer i hela ansiktet. Varför jag inte har foundation är för att jag börjar med den pratar. Är för att jag använder inte foundation på samma sätt längre och vill inte heller göra det till den här sminkningen. Och alltså grejen är ju att jag hade bara concealer innan och min concealer ger inte så mycket uttryck av att jag har det, så därför tar jag det. Sådär. Och nu är det bara att blanda ut det. Så nu har jag concealer, eller jag har blandat ut concealern. Nu ska jag bara dra lite med den här. Så. Och så ska vi ha mitt älskade puder. Och det tar jag med min makeup-svamp. Bara för att jag liksom bara ska få på det. Så, och nu så ska jag gå in med mitt ögonbrynskit. För jag ska göra lite buskigare ögonbryn. Och då tar jag den ljusa färgen där och blandar med gelén som finns där i. För att jag vill ha gelén samtidigt inte behöva hålla på med massa pulver på ögonbrynen. Utan jag vill att det liksom ska se lite mer äkta ut. Så. Och så bara drar jag det här uppåt. Så att jag får lite större ögonbryn. Och så neråt. Och sen även lite åt sidan. Så ser det ut som att man har lite större ögonbryn. Så då är ögonbrynen klara och de är inte så bra som de var innan. Men nu så ska jag även ta min fina contour makegrej och en makeup-svamp som jag klippte sönder. Så ska jag ta och blanda den mörkaste och den ljusaste. Alltså de mörka färgerna. Sådär. Blåsa av och sen så ska jag bara lägga lite
Så. Oj, jättefint. Och dra ut det så. För att den ska se lite skuggad ut. Så att man också tror att den är större. Så, och det är väldigt fort. Och sen nu så ska jag gå in med den här mörka igen. Och den här. Och den här lite mindre delen. Och ta bara lite under ögonen så att jag ser lite mörk ut under ögonen. Och så blandar man bara ut det. Så, och nu till det sista steget faktiskt. Jag har redan stuckit mitt hår i en tofs. Och nu ska jag ta den här mössan över. Och stoppa i håret. När jag gjorde det här första gången fick jag hjälp av min lilla syster med att fixa håret. Och sen tar jag ut lite av håret. Så, och sen tog jag även bara pyttelite mascara och bara nuddade på innan så att det inte är så himla boom på allt det andra. Och så tar man bara och klajtar roten. Så. Och så. Och så här blev resultatet. Och jag gillar verkligen den här typen av sminkning för att man behöver inte vara noga med den. Eller något sånt. Men nu ska jag sätta mig och redigera så att den kommer ut. Den här videon. Så bye! Don't touch my phone.